kan väl låsa upp den där dörren där uppe. För här nere finns ju den där tentakel, orm, vattenbossen. Och här inne fanns ju... fick man ju Hagel's ring. Om man säger så. Och så här inne stod han ju. Vad jag vill? Jag vet inte, det är du som har guidat mig. Men nu när vi ändå är här, då kan vi försöka ta den här bossen här nere då. Det enda jag vet är att man inte ska springa för långt ut i vattnet, för då... Nej, här är väl en boss och sen ska man springa typ ut och prata med någon i vattnet där ute bakom eller vad fan. Och sen skjuter vatten då. Ja. Men han ska ju ändå dö den här bossen ändå så att det... Han har rätt schysst näckljud ändå på sina... vattensprut. Jag gör den här rätta på dig. Nej. Av alla de här grejerna har jag med. Nej då! Nej, då måste vi ner lite till då. Men jag hade för mig att han... Okej, då... Ett huvud kvar här. Kan du inte typ komma lite närmare land? För jag vet inte hur långt ut jag kan komma här förresten. Jag kan gå ut en bit. Ja, den där tänker jag att springa efter. Man ser ju inte riktigt kantlinjen här, det är det som är det. Oh. Crazy worm! Okej, okay. Det är nu det kommer. Nej. Så man ser ju inte vattnet. Jag är ju precis typ i kampen. Det är lite... Oj, jag har ju dödat honom flera gånger. Kom här nu! Ja, jag var...
de pilarna räcker. Jag har ju slagit ner huvudet för första gången jag spelade spelet, men nu fegar vi ut. Nu skjuter jag honom. Jag vill inte ramla ner i vattnet. So long. Det ska vi se, jag brukar alltid... Så. Dust Crown Ring. Undrar vad det är för en ring. Dust Crown Ring. Grants extra magic casting but holds HP. Det är ingenting för mig alltså. Vad är det som är rakt ut här? Man kan ju springa... Nu ska vi... För jag går väl långsamt i vattnet här, eller? Jag tror långsamt av vattnet. För här finns det en trappa. Det känner jag ju till. Eller, det är ingen trappa, det är en stege. Hade vi inte någon ring som... Nej. Those who find strange ring, they're really like this. Så satt swamps va? Så här finns det någonting här framme. Jag har sett att det funnits grejer här. Och säkert behöver man göra någonting för att det ska komma hit. Dark ahead. Vad är det man behöver göra för att aktivera den här grejen? Jag vill ha guidning och stupid. Gå till startmenyn och packa in. Så man behöver alltså ladda om området för att den ska komma fram. Är det så det alltså man behöver göra? Där. Visst att de har något där. Jag antar att den är farlig eftersom den kommer emot mig. Okej, är det så bra det? Ja, är det så du vill ha det här kompis? Okej, jag förstår. Det var ju lättare än vad det såg ut. A female appears. So, it is thou who rescued me. Most gracious, I am deeply obliged. I am Dusk of Ulysseal. I cometh from an age long before thine. I cannot stay here for long. Är det här en DLC eller? Before I disappear. Eller? Allow me to ask one thing. My home, Ulysseal, is the home of ancient sorceries. My hope is to pass this profound knowledge to thee with thine approval. Would this be of assistance to thee? Jag har aldrig gjort det här innan. I början på DKC:n. Och då kan jag komma tillbaka hit sen, eller hur? Om jag väljer no. Eller hur? Även om jag säger no här så borde hon inte, det borde inte vara
Ja, du förlorade chans här att komma till DLC:n liksom. Det vore jättelustigt. Jag tänkte vi skulle köra upp och springa upp till Dark Root och köra det området, tänkte jag. Yes. Pray farewell, may the flames. Inte Donkey Kong Country. Okej, då kan vi inte spela den DLC:n alltså. Okej. Okay. Bye bye. Nu skriver vi för sent. Jag tänkte att jag skulle köra Dark Root Garden här först. Men ja, då sumpar vi chansen till att köra DLC:n då, eller? Seriöst. Så illa kan det inte vara. Så dumt gjort kan det inte vara. Skriver sig ja när jag redan har tryckt nej. Det är så här. Bra. Man måste ju kunna. Bara ladda om området så borde hon liksom kunna komma tillbaka. Tycker jag personligen att det borde kunna vara. En ganska lång steg. Soul of a brave warrior. Varför ska jag klättra ner? Varför? Nu kommer vi upp till Dark Root Garden här. Kanske inte på det stället som vi tänkt, men... Utsätt mig inte för det här. Nu kör vi det här. Det kommer massa... blomsterknallar här. Det enda vägen är upp på Pettersson. Det är min tur nu. Vinden har vänt. Du var visst redan död. Du då? Du med? Vi kom upp här. Okej. Där har vi något. Flera stycken. Hej på dig! Jag hörde ja. Nu sitter stupid och skakar på huvudet. När ska smutsen börja lyssna på mig någon? Om jag ska guida han genom spelet kan han inte göra vad han vill, när han vill och hur han vill. Ah! Där uppe. Där har vi ju... Ja, det var där vi var. Okej, vi kan ju gå över bron. Nu har jag navigerat mig runt här. Nu vet jag vad det var jag såg här. Ska vi ta han som skjuter för mig då? Vänta. Du, de här, kan man... Hej då. Hur lätt.
Vet du så kallar? Det är din begravning. Easy! Easy! Ring och prata med ledaren. Du säger någonting som jag vet vart ledaren är. Vi hittar... Är det den som står rakt framför mig nu? Jag har ju 20 000 kronor. Det är piece of cake. Här inne finns det väl en katt som pratar. Finns fler själar i sjön, ja, precis. Har jag katten ledaren? Okej. Okay. Hur skulle jag veta det? Den här katten pratar. Ja, som ni vet. Den är livsfarlig. Vad säger hon då? Han. Is it not so that thou art near? Thou fared well to find me. But comest thee not for the grave of Sir Artorias? My advice true. Forget this. The legend of Artorias art none but a fabrication. Traversing the dark. Tis but a fairy tale. Have thy own respect. Go not yonder knocking for nothing. Ska jag joina hennes kovenant för att hon ska bli... Oh, hail the cat. Well, indeed. I'm Alvina. I command. Does that say? Oh, yeah. Yes. Aye. And now, yes. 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 Så, då är mina svar på frågan. And here. Cat Covenant Ring. It allows for thine summoning. If mine senses reveal intruders, fend them off, sir. I shall summon others. Thou shalt receive great reward. Ah, ja. A true. Ah, ja. But ah, thou ja. Must heed the golden. The clan. Nu är inte jägarna aggressiv. Jag är så det funkar. Not in any attempt to double. Hallå, hur mycket har du att säga? Ah, är du klar nu? Ah. Ja. Okej, okay, här kommer vi till andra sidan. Vi avvaktar. Vi ska kolla klart på den här halvan först, eller den delen vi är på nu. Se vad vi hittar för något. Vi får kolla här. Prata med deras kattledare och helt plötsligt så bara, nej, nej, nej! Vad finns det här då? Kan jag inte trycka här? Nähä, okej. Okay. Let it be light. Men jag fick inte upp någon prompt ju. Jag köpte väl Crest of Artorias, eller hur? Ja, ah, ha det bra Bjarke! Grymt att du kom in! Måste jag gå in och använda item? Tack så mycket! Det kommer gå så superbra! Så länge Stupid
Sluta lura mig hela tiden vart jag ska. Okej, hur många är det då? Nu har vi inga hästar kvar. Jag vet inte hur många bröllop det går. Bjarke har inte räknat dem. Han har inte nämnt några. För oftast i det här spelet när man har någonting i sig, på sig, så använder spelet det för automatik. Där är det. Purple Moss Clan. Och då är vi tillbaka i början där. Bra, okej, då ska vi kolla det. De har klättrat upp hit från Darkwood Passage. Jag ska använda den på andra sidan. Det är så det är. Han har dålig stil av Bjarke. Han är inte pålitlig ibland. Nu när han har dragit, då kan vi snacka skit om honom. Jag tycker jag har varit överallt på den här halvan. Det går jättebra ändå, ja. Han hade ett jobb. Räkna hur många bröllopar det blir, ja. Oh. Stone. Det är svampar som rör på sig. De här brukar ju hålla på med poison och grejer, eller hur? Okej, nu kommer väl någon annan. Efter det där lockropet. Eller? Nej. Vi har föräldrarna stående här ute. Där är vägen över. Det var där vi kom upp in här. Så, bra. Och det är om man droppar ner här då. Ska vi ta den här lilla innan vi gör på. Det är lite glitchigt spel där i grafiken. Och backstab! Du ser lite sliten ut. Ja, det har han. Bjarke är ju kändis på det sättet. Oh, vilken satans räckvidd du hade! Och jag vill inte dö här, så nu... Nej, det var väl inte Anders? Så, han var ju med i Arga Snickan, men då var det väl Adam Alsing, tror jag. Seriöst. Oh, I'm alive. Oh shit.
Okej. Okay. Jag vill inte dö, så vi poppar en till humanity här då. Ja, den här andra gubben. Han som inte egentligen är naturligt arg. Alltså, de här vill inte jag döda. De här avviker jag ifrån. Jag orkar inte med dem längre. De gör för mycket damage. Då har vi några rabiatrotta ser ut. Som vi kan komma till. Ja, det hade varit skitkul om det var Anders. Tycker jag också. Så här. Men varför gör ni så här? Förstår han inte? Där har vi en dörr. Som vi naturligt kan springa ner till. Jag har lite taskigt med hälsa, så en bonfire hade varit väldigt trevlig. Okej, vad står det här då? Tears ahead. Vad är det för boss här framme då? Det är en lång väg att spela om när jag öppnar där. Det bara blir tyst från Porschen här plötsligt. Okej. Okej, det var... en arg katt. Vi tar riktiga vägen. Det här är den riktiga vägen. Nu ska vi se. Kom man igen. Nu. Fuck you. You die. You die, you big cat. Pussy. Eller vad nu är. Oh. Okej, du hade ett syskon också. Du hade fler syskon! Ja, det gick ju. Easy. Det är lätt som helst. Droppar vi ner här ser det inte ut som att vi kan komma upp igen, eller? Jo, det kan vi. Beware of monster. Och det var där vi kom upp, sådär. Sådär! Det enda vi skulle behöva ha är ju en bonfire här hyfsat nära. Det känns som att jag måste ha missat någon så att vi kan springa på och ta och pröva på den där bossen här. Undrar om man kommer upp till den här platån till höger. Jag hittar inte direkt någon passage upp dit heller. Kanske inte tänkt att man ska komma upp där förresten.